Då kör vi. Första sättet här som är omkring villaomvandling. Och då får vi en inledning först av Lars-Anders Johansson, kulturdebattör, chefredaktör på Timbros tidskrift. Syns mycket ute i de här diskussionerna. Sen kommer vi ha Stefan Johansson från Villägarna. Vi tar upp er sen tror jag med också. Katarina Lur, miljöborgarråd i Stockholm, kommer att vara med också i panelen. Och Gustav Lejonhuvud som forskar här på Campus Gotland, Uppsala universitet, omkring de här frågorna med kulturmiljö och byggnadsvård. Byggnadsantikvarie kanske till och med. Men Lars-Anders, ska du börja? Villaomvandlingen, ja. Jag tänkte ta ett lite bredare grepp och prata om förtätning och vad det är som gör platser attraktiva att bo på respektive vad det är som inte gör platser attraktiva att bo på. Man skulle kunna säga att det finns, om man ska hårdra det, två grundläggande hypoteser om vad som gör en plats attraktiv. Den ena hypotesen, vi kan kalla det den vidskepliga hypotesen, går ut på att det finns någon slags magiska egenskaper hos en geografisk position som gör att den platsen kommer att vara attraktiv alldeles oavsett vad man gör med den platsen. Den andra hypotesen, den kan vi kalla den realistiska hypotesen, nämligen att det handlar om hur en plats är utformad och vilka egenskaper den har som skapar attraktivitet. Jag vet inte, har ni varit i Rom och besökt Forum Romanum, det gamla torget från det forntida romarväldet? Det första som slog mig när jag kom dit och såg de här lämningarna i verkligheten var vilket clusterfuck det var av alla möjliga typer av monument och byggnader som var ihopträngda på en väldigt liten geografisk yta. Förklaringen till det här var att det fanns en förfäderskult som inkorporerades i den romerska mytologin där man knöt då magiska egenskaper till en plats, vilket gjorde att alla prestigefyllda byggnader måste hamna så nära det här gamla dränerade träsket som man hade gjort om till handelplats en gång i den dimmiga forntiden. Och därför byggdes allting i princip på varandra. Det var alltså något tusental år före Kristus som den vidskepliga hypotesen utvecklades. Om vi då ska vederlägga den vidskepliga hypotesen. När jag och några kollegor seglade till Almedalsveckan nu i år så lämnade vi Stockholmsområdet från Fisksätra Marina i Lennersta sundet. Fisksätra är ju då ett av Stockholms minst attraktiva bostadsområden som ligger bara något hundratal meter över vattnet från villaområdet Lennersta som då är ett av Stockholms mest attraktiva bostadsområden sett till priser och så vidare. Och om vi då ska prova den här vidskepliga hypotesen på dessa två stadsdelar så är ju det geografiska läget i princip likartat mellan Fisksätra och Lennersta. Rent av skulle man kunna säga att Fisksätra har ett bättre geografiskt läge eftersom de har bättre förbindelser till innerstan. Båda ligger vackert vid vattnet och om man ska ut i Fisksätra så slipper man dessutom den här flaskhalsen som Skurubron utgör. Och man har tillgång också till spårbunden kollektivtrafik med Saltsjöbanan, vilket de inte har i Lennersta. Och ändå är folk beredda att betala mycket mer för bostäder i Lennersta än i Fisksätra. Det måste alltså vara någonting annat än den geografiska positionen som gör att Lennersta är en attraktivare boendemiljö än Fisksätra. Det kan ju vara så att när man byggde miljonprogramsområdet Fisksätra så bestämde man sig till exempel för att alla fasader med fönster skulle vara vända bort från vattnet så att det inte skulle uppstå orättvisor i och med att vissa boende skulle få havsutsikt och andra inte skulle få det. Och det var en sån här klassisk 70-talsidé då, att om inte alla kan få havsutsikt, då ska ingen få havsutsikt. I Lennersta har man ju byggt då de här småhusen så att man har så mycket havsutsikt som det bara går. Eftersom det är de som bor i husen, eller åtminstone som bodde i husen från början, som lät utforma hur de skulle stå. Ett annat exempel, om vi ska pröva de här hypoteserna, det är Central Park på Manhattan i New York. Där det är väldigt dyra attraktiva adresser runt hela parken. Om det är platsen, det geografiska läget som avgör attraktiviteten, då borde det således vara en god idé att bebygga hela Central Park, eller förtäta som det heter, eftersom det är otroligt attraktiv mark.
Av någon anledning så anser man i New York inte att det är en bra idé. Man tror att det kommer att påverka attraktiviteten i området om man skulle ersätta den här gigantiska parken. Centrala Paris är ett annat exempel där det finns dessa oändligt stora öppna ytor. Marsfältet till exempel, Tuileriträdgården. Perfekt att förtäta. Där skulle man ju kunna smälla upp jättemycket bostadshus och sälja väldigt dyr mark. Men av någon anledning så verkar parisarna anse att den här glesa stadskaraktären som de har där med stora öppna ytor kring sina monumentalbyggnader bidrar till att göra Paris innerstad till en mer attraktiv plats. Det är rent av så att det finns regleringar för hur man får bygga nytt i Paris innerstad vad gäller höjden på husen, vad gäller fasadfärgen och så vidare. Det finns ju bara en skyskrapa i centrala Paris, Tour Montparnasse, som byggdes tror jag 1971 och som sticker upp likt svarta tornet i Mordor, om det är någon som plockar upp Tolkien-referenserna. Och den här skyskrapan gjorde parisarna så otroligt upprörda att man utfärdade ett förbud att bygga liknande hus i Paris innerstad. Och det tror jag att de flesta är ganska glada åt. Så åtminstone i New York och i Paris så verkar man anse att det finns andra faktorer än bara bara GPS-koordinaterna som avgör om en plats är attraktiv eller inte. Även de boende i Lennerstad tycks anse detta. Men inte då Stockholms ledande politiker som tycker att det är en god idé att förändra de mest attraktiva platserna till oigenkännlighet. Förtätning bygger ju nämligen på den idén att om det finns en attraktiv plats, då ska man inte dra slutsatsen att det finns egenskaper hos den här platsen som man skulle kunna flytta till fler platser för att göra fler platser lika attraktiva. Utan man tror att det är omöjligt att skapa fler attraktiva platser och därför ska vi klämma in så mycket som möjligt så nära de här GPS-koordinaterna som möjligt så att alla får tillgång till dessa attraktiva platser. En lösning då skulle kunna vara att man rev hela Lennersta villaområde och byggde miljonprogramshus som på andra sidan i Fisksätra, om det var platsen som gjorde Lennersta attraktivt. En annan lösning skulle ju vara att fråga sig, varför vill folk så gärna bo i Lennersta? Skulle vi kunna skapa ett nytt Lennersta, eller 10 nya Lennersta, eller 100 nya Lennersta? Villa är nämligen den mest efterfrågade boendeformen i Sverige. Förra året så gjorde Kantar Sifo en opinionsmätning och frågade svenskar om de fick välja som förstahandsalternativ vilken boendeform. Och då var villa i en lantlig miljö var den helt överlägset största. En tredjedel svarade det. Vilket kan jämföras med att 12% svarade lägenhet i storstad. Det är inte riktigt den bild som förmedlas ofta i den mediala debatten. 2014 gjorde Boverket en liknande undersökning, fast då bara med de boende i Stockholm, Göteborg och Malmö, som kunde också konstatera samma sak. Folk vill bo i småhusbebyggelse. Likväl är det den sorts bebyggelse eller den sorts bostäder som det byggs minst utav i Sverige. Det byggs av nyproducerade bostäder så är 27% småhus. Då invänder någon att det skulle bero på brist på byggbar mark. Men i samma rapport från Boverket konstateras att i Danmark och Belgien, som ju inte har mer byggbar mark än i Sverige, så är, eller var då 2014, 44 respektive 51% av nyproduktionen småhusbebyggelse. Det är alltså någon annanstans som skon klämmer. Men inte nog med det. Inte nog med att det byggs då ett framtida underskott på den typ av boende som flest människor vill ha. Man har också börjat att förtäta de boendemiljöer som existerar idag. Där då i kommun efter kommun så rivs den här eftertraktade småhusbebyggelsen och ersätts med inte ens då den här typen av stenstad, kvartersstad som finns i Stockholms innerstad och i andra stadskärnor och som är en av de mer efterfrågade typerna av boendemiljöer. Nej, den ersätts av förortsbebyggelse, ganska snarlik den från miljonprogrammets dagar. Det som nästan ingen efterfrågar är den
typ av boendemiljö som det produceras mest av och som man ersätter då de här villaområdena med. Sen finns det ju ett antal olika drivkrafter bakom den här villaomvandlingen som det talas om. En kortsiktig drivkraft är ju att den som äger då en attraktiv fastighet kan tjäna sig en kortsiktig hacka på att sälja den till en byggherre som också kan tjäna en kortsiktig hacka på att bygga ett stort flerfamiljshus med prefabricerade byggelement och sen dra därifrån. Ingen av de här har ju ett långsiktigt intresse av att den här platsen behåller sin attraktivitet. De tar pengarna och drar. Däremot så är det ju häpnadsväckande hur många kommunpolitiker av skiftande kulörer som hakar på det här tåget eftersom de är besjälade av två stycken vanföreställningar. Det ena är den vidskepliga synen på attraktivitet, nämligen att en plats behåller sin attraktivitet alldeles oavsett vad man gör med den. Och den andra föreställningen det är att det skulle vara ett självändamål för kommuner att öka sin befolkning. Och därför så är det inte ovanligt att kommunpolitiker bemöter upprörda invånares motargument med att säga att ja, men vi bryr oss också om de som ännu inte har flyttat in i kommunen. Men får man tro Kantar Sifos undersökning, får man tro Boverkets rapport, så vill ju även de som ännu inte har flyttat in i kommunen bo i småhusbebyggelse i attraktiva villaområden. Det som är mest häpnadsväckande det är att sådana kommuner vars själva existensberättigande, kanske hårt att säga, men själva USP, alltså unique selling point, är att de kan erbjuda den här typen av boendemiljöer i relativ närhet till storstadsområden, att de också bygger flerfamiljshus av den sort som ingen efterfrågar, eller nästan ingen efterfrågar. Knivsta kommun till exempel, pendlingskommun nära både Stockholm och Uppsala, där dit människor flyttar för att de då har möjlighet att bo i villa ganska nära någon av de här större städerna. Där byggs det i princip bara flerfamiljshus i modern stil, trots att det inte är därför som människor flyttar till Knivsta. Vi ser det här runt om i Stockholmsområdet och runt om i Sverige. I Stockholm så har vi sett det i Danderyd, Vaxholm, i Nacka där jag bor. Precis samma tendenser. Den typ av boende som människor inte vill ha är det som det produceras mest av. Och när invånarna blir upprörda så avfärdas de. I valet i höstas så såg vi också hur det här straffade sig i just dessa kommuner. Där då väljare som tidigare har gått och röstat på, ja, i de aktuella kommunerna som jag räknade upp nu har det varit Moderaterna då, har gått till andra partier i protest mot en exploatering som man menar hotar då den unika karaktären i de miljöer där man bor. I Vaxholm till exempel, där Lasse Zachrisson har fört en kamp mot detta, har det ju bildats ett nytt parti utifrån just dessa frågor. Så det finns en politisk sprängkraft i detta. Men jag tänkte avrunda där inför diskussionen. Det som jag vill varna för, det är de här två vanföreställningarna. Det ena då, att man kan klämma in hur mycket som helst på en plats och förändra en plats hur mycket som helst och ändå behålla dess attraktivitet. Och det andra, att det skulle vara ett självändamål att en kommun ökar sin befolkning hur mycket som helst, oavsett till vilket pris. Tack! Tack Lars-Anders. Jag känner att det andra sättet paneldeltagaren och gärna skulle vilja komma in direkt. Jag tror Olle skulle ha en del att säga om det där med villor och höghus till exempel. Vi tar det i nästa sätt. New York, precis. Men man kan ju bara kort ställa sig frågan, men om det nu är så att villor är attraktiva, villområden är attraktiva, kommer man att få plats då? Om alla ska bo i villor? Eller många ska bo i villor? Så i Danmark och i Belgien verkar det ju trots allt funka att bygga småhusbebyggelse. Och blir det bättre med kulturmiljö och byggnadsvård om man bygger mer småhus? Vi har ju sett många ganska tråkiga villamattor från 70-talet. Kanske 60-70-tal som inte känns så himla attraktiva. Är det ett säkert trick för att få det att bli bättre kvalitet och bättre bevarande? Det går ju att bryta ner det här i ännu fler parametrar naturligtvis. Att människor efterfrågar småhus betyder ju inte att alla småhus är lika attraktiva och så vidare. Det finns ju en motsvarande diskussion på arkitekturområdet till exempel. Där man tenderar att bygga precis den typ av arkitektur som minst antal människor efterfrågar.
trots att man vet mycket väl hur det ser ut. Så att, men där är ändå småhusbebyggelsen lite mer demokratisk eller marknadstillvänd eller vad man ska säga, eftersom där är den estetiska utformningen speglar bättre människors preferenser än när det gäller flerfamiljshus. Jag lyssnade på den brittiske hovskulptören Alexander Stoddart som sammanfattade det med att modernism is something you do to other people. Och det är ju så med den här stadsplaneringssaken också, att den som flyttar ut ur villan och säljer den till någon som river den och bygger ett flerfamiljshus, ingen av dem avser ju att bo i det här huset som byggs där. Och den som flyttar in sen i flerfamiljshuset, det är en person som flyttar in där för att den är så illa tvungen, eftersom det har skapats ett underskott på den typ av boende som de efterfrågar. Okej, där har vi några brandfacklor. Ska vi ta, om du stannar kvar så tar vi och bjuder in resten av panelen. Stefan, Katarina och Gustav. Du måste nästan få börja, Katarina. Du är ju en sån här ansvarig politiker. Det verkar som att du är en sån som föraktar folk. Du är inte stadsbyggnadspolitiker, men du sitter ju i styret i Stockholm. Men jag vet att du också är engagerad av energifrågorna och vill föra in den frågan i den här diskussionen också. Ja, Katarina Lur heter jag och jag är miljö- och klimatborgarråd i Stockholms stad. Och vi bygger ju väldigt mycket, men anledningen till att jag är här, jag är ju inte stadsbyggnadspolitiker utan jag är ju då miljö- och klimatpolitiker. Och anledningen till att jag blev inbjuden här var att jag i en intervju i Dagens Nyheter sa att klimatet måste gå före kulturvärlden. Vilket ni kan suga på lite allihop och blodtrycket kan stiga och ni kan känna att det här känns väldigt jobbigt och hon måste ha de här vanföreställningarna som vi har pratat om, som alla politiker har. Men vad det handlade om i det fallet var just solel och problemet med att sätta upp solel på både villor och flerbostadshus. Och som klimatpolitiker så vet ju jag att vi har ganska bråttom att ställa om. FNs klimatpanel har sagt att vi måste i hela världen halvera våra klimatutsläpp på en 10-årsperiod. Och det är ganska stressande i dagens samhälle att vara klimatpolitiker, för det är väldigt, väldigt många åtgärder som vi måste göra. Och i Stockholms stad så jobbar vi på väldigt många olika plan för att ställa om. Och då blir det en stor frustration när då solel, som vi vet kan ge ett tillskott till vårt energisystem och också kan gynna väldigt många att köpa elbilar, eftersom många som köper elbil ser det här systemet när man kan ladda sin egen hybrid eller elbil från sitt tak. När de får nej för att de inte då vill investera extra i att kanske ha orangea solpaneler eller helt enkelt få nej för att man inte får sätta upp solpaneler på det hus där man bor. Samtidigt som grannen kanske har en stor studsmatta och har asfalterat sin uppgång till sin villa och har olika saker i trädgården och bygger trädäck i hela trädgården. Så att, där har jag gått ut och sagt att vi måste faktiskt vara lite mer fundersamma på hur vi hanterar kulturvärden. Och just solel är någonting som inte heller är stationärt. Man skulle kunna ta bort solpaneler efter ett tag. Så att det är lite min inriktning till att jag har sagt så här. Och att därför så är det många som hör av sig och undrar, vad menar du? Och är du helt galen i huvudet? Så att, Är du helt galen i huvudet? Men är det inte så att man kommer att kunna riskera att skada kulturmiljön, byggnadsmiljön? Alltså det finns ju, när man säger så här generellt att klimatet alltid måste gå före kulturmiljön, så tycker jag det i största delen. För att kulturmiljön kommer lida enorm skada av de klimatförändringar som vi kommer se. Och det är inte bara kulturmiljön när vi får översvämningar och måste riva stora delar som är havsnära till exempel, eller investera i enorma anläggningar för dammanläggningar för att då hindra havet och strömma in i Stockholm till exempel. Utan det är också att vi kommer utrota våra korallrev, vi kommer utrota fiskpopulationer, vi ser att musslor kokar redan nu i Kalifornien den här veckan i havet. Så att vi har ju ganska stora problem redan nu med kulturmiljöerna. Men jag tror just om man tittar på solel, jag pratade med Maria Gardfjell som var kommunalråd i Uppsala under förra mandatperioden, och hon sa att där har man, jag vet inte om det var orange eller röda hustak som då har varit K-märkta i väldigt många år i Uppsala. Och där har man då under den tiden bytt ut de här taken i många fall mot svarta tak eller andra tak utan att någon har brytt sig. Men nu när folk började vilja sätta upp solpaneler så var det plötsligt tvärstopp. Och folk riskerar till och med böter när de har satt upp för att man inte får skada de här taken. Och jag tycker när man då väger de här olika faktorerna, vad får man göra i sin trädgård? Vad får man göra med sitt hus? Hur får man måla huset? Hur får man hantera sin trädgård?
Och jag menar, jag kan ha synpunkter på vad som är fult eller fint, men just att det plötsligt är solpanelerna som kommer in och blir ett jätteproblem för kulturmiljö tycker jag är upprörande. Gustav, du håller på att forska om de här frågorna. Är det en motsättning mellan energibesparande och miljöaspekterna, klimataspekterna, eller kan man få det att enas? Det är klart att det går att enas. Jag ska knyta an till den här villaomvandlingen. Vi har just avslutat ett forskningsprojekt inom Spara och bevara, som är Energimyndighetens program för energieffektivisering i kulturhistoriskt värdefulla byggnader. Och det har handlat om hur statens styrmedel på det här området har sett ut de senaste 40 åren. Så det är ett historiskt projekt där vi har försökt se de långsiktiga effekterna av statens olika styrmedel. Ni som sitter här känner, tror jag, de flesta till att det fanns ju generösa lån och bidrag på från mitten av 70-talet och framåt för energisparåtgärder. Det vet yngre människor idag, känner inte till detta. Så i vår bransch så är det välkänt att det blev mycket förvanskningar av byggnader. Men det vi har kunnat se i det här projektet som jag tycker är intressant, det är att det pågår förändringar i ungefär lika stor skala utan de här styrmedlen som fanns då. Alltså, nu har vi inte tittat på Stockholmsområdet, för vi har valt bort det. Just på grund av att det finns ett annat tryck där på förändring. Men jag skulle säga, ute i landet så pågår det en långsam omvandling av de här områdena. Man river inte hus, men man förändrar dem ganska kraftigt. Och det är klart att det har en påverkan på kulturmiljön. Och det som jag skulle vilja lyfta fram då, det är att när man ska utforma de här styrmedlen så måste man tänka att det är väldigt långsiktiga processer. Alltså många av de här åtgärderna som gjordes på 70-talet, de sitter ju kvar idag, än på husen. Även fast fastighetsägarna då tänkte sig kanske 10 års horisont. Men hus förändras långsamt, och därför måste spelreglerna också vara väldigt långsiktiga. Och de olika regelverken som finns måste spela med varandra, och det har de inte gjort. Så att jag kan ju se att man har gjort många undantag, till exempel när det gäller bygglovplikten. Det är väl kanske då för att blidka väljarna, jag vet inte riktigt. Men jag tror att det är lite samma som med skatte reformen, att det har luckrats upp i plan- och bygglagen. Och det tror jag inte är bra. Men tycker du att det behövs ett bevarat skydd för kulturhistoriska miljöer när man gör såna här åtgärder? Vad säger du att det behövs? Behövs ett bevarat eller starkt skydd för kulturhistoriska miljöer och byggnader när man går in med den här typen av styråtgärder? Alltså, är det så att solpanelerna idag är samma sak som de tilläggsisolerade villorna med lackpanel från 70-talet som vi tycker är fula idag? Alltså det som jag efterfrågar, det är ju att man har en genomtänkt process när man genomför åtgärder. Nu är det mycket så att fastighetsägarna själva styr, och kommunen kommer aldrig in. Mycket var av någon slags rädsla för att de ska få nej eller ja. Men det går ju att ha en strukturerad och bra process där man kan försöka mötas. Alltså en sak som vi ser idag är ju att man river ner de här tilläggsisoleringarna som gjordes. Och då försämrar man ju energiprestandan på huset, vilket inte är bra. Utan det går ju att göra många varsamma energisparåtgärder. Det gäller bara att hitta dem. Och då måste man ha den här strukturerade och genomtänkta processen. Så på något sätt måste man få till det. Stefan, du har hört många saker här. Både att villor är bra, byggloven ska ändras. Vad har du för reflektioner?
Nej, men för att koppla till det här vi hörde precis nu så är det ju en inte helt okomplicerad fråga det här med alltså kulturminnen eller kulturmiljöer och sånt att bevara. Samtidigt måste man ta hänsyn till de som bor där idag som måste få möjlighet att utveckla sitt boende, att kunna bygga till eller bygga ut och ja, så att säga, förädla så att det passar deras behov just nu utan att för den skulle behöva flytta. Samtidigt så kan man ju inte heller förändra ett områdes karaktär fullständigt genom att bygga fler familjshus på villatomter där man har köpt och rivit och byggt någonting annat. För det är inte det man eftersöker när man flyttar till ett villaområde som du var inne på här i början. Att liksom, du flyttar till ett visst område av en speciell anledning. Och det är ju viktigt att ha i huvudet när man tänker förtätning. Att man liksom gör det varsamt utifrån de boendes villkor, de som redan finns där idag. Tror vi. Och det märker vi också bland våra medlemmar. Jag har förstått att det här har blivit en stor fråga även hos er, hos villaägarna, det här med villaomvandling och att man får en liksom, problem och konflikter i områdena när man börjar få den här spontanomvandlingen. Ja, vi kan i alla fall se det i delar av landet med ett inflyttningstryck, ett tillväxttryck, storstadsområden framför allt, såklart. Och menar, ingen kan ju matcha ett byggbolag i budgivning till exempel på en villa med kanske renoveringsbehov som de köper och sen river. Det är omöjligt och man blir ganska maktlös som granne också. För även om man liksom i kanske teknisk mening inte bryter mot detaljplanen så finns det någon slags liksom, andan i detaljplanen eller områdets karaktär medger ju inte kanske ett flerfamiljshus. Med allt vad det innebär i liksom, skuggning och insyn och sånt för de som redan bor där. Så att det är klart att man som boende blir oroad när sånt sker. Men vad ni som intresseorganisation, har ni några idéer, förslag om att man ska förändra regelverket när ni har sett erfarenheten av de här processerna? Ja, det är klart att man skulle kunna titta över hur detaljplaner utformas och så självklart. Men jag tror att nyckeln är ändå markfrågan. Som du är inne på, att man kan ju inte bara bygga mer och mer och mer på samma plats in absurdum. Utan titta på vad som gör ett område attraktivt och ja, återskapa det på andra platser också. Det är ju inte rocket science, det går ju att göra. Och mark har vi ju. Det är det minsta problemet i det här landet, tack och lov. Vi tar Lars-Anders. Vad säger du, Lars-Anders? Får du något bra inspel? Nej, men det är ju en väldigt märklig slutsats som dras gång på gång på gång. När man får då informationen att ja, människor vill bo som i Bromma. Vad ska vi göra? Ska vi bygga ett nytt Bromma eller ska vi förändra Bromma till oigenkännlighet? Det är en extremt märklig slutsats då att man hela tiden landar i det senare. Vi har ju två stycken fantastiska system som är till för att säkra att enskilda individers preferenser får genomslag. Det ena kallas demokrati, det andra kallas marknadsekonomi. Och när vi då får den här situationen som jag redogjorde för i början, där människors preferenser och efterfrågan överhuvudtaget inte får genomslag, då måste vi fråga oss, fungerar marknaden på det här området? Fungerar demokratin på det här området? De här nya partierna som har dykt upp på proteströrelser och så är ju ett bevis på att människor har tröttnat på att inte känna att de företräds demokratiskt. Hur man ska få marknaden att fungera är ju en annan sak. Så under den perioden när de mest attraktiva miljöerna byggdes, alltså kring förra sekelskiftet, början på 1900-talet, då var det ju för att det fanns ett överskott på byggbar mark. Och därför så var byggherrarna tvungna att bygga attraktiva saker eftersom det då var köparens marknad och inte säljarens marknad. Men nu så har vi på politisk väg skapat ett underskott på det som folk vill ha, vilket gör att det är säljarens marknad. Därför kan man sälja i princip vilken bostadstyp som helst, även sånt som människor egentligen inte efterfrågar, för att folk behöver någonstans att bo. Så om man skulle skapa väldigt mycket mer byggbar mark för den här typen av boende så skulle man också jämna ut maktförhållandena mellan då den enskilde som söker boende och byggherrar, politiker och så vidare. Skapa mer byggbar mark så kan vi sänka exploateringstrycket på de äldre områdena. Låt marken bli byggbar för den typ av bebyggelse som folk efterfrågar. Kristina, du... Får vi ta ett inlägg? Ja. Viceordföranden får göra ett inlägg. Tack. Jag tycker att man måste föra in kommunens roll i den här diskussionen.
Kommunen har ju ett helhetsperspektiv på hur man utvecklar sin kommun. Och idag så ser vi alltså att man har abdikerat väldigt mycket från den rollen. Och det betyder att det aktualiseras projekt efter projekt, därför att byggherrar köper några tomter. Det steg för steg sker en förändring utan att man har det minsta begrepp om vad som händer med helheten i området. Och därför menar jag, och det här leder ju till osmidiga processer, det leder och ibland till förgävesplanering för byggherren. Det är oro hos grannarna, det blir fiendskap mellan grannarna och kulturvärden går till spillo. Och jag tror att kommunerna måste återta det här initiativet. Och då finns det någonting som heter fördjupad översiktsplan eller områdesplanering. Eller att man på något sätt tar en process för området som helhet tillsammans med sina medborgare. Och diskuterar hur ska vi kunna förändra det här området utan att karaktären förstörs. Att man liksom Paris har några regler som handlar om hushöjder, anpassning i arkitektur och annat. Jag tror att det är där som det måste ske en förändring. Tack. Gustav, du har ett inlägg också. Ja, men vi har ju sett att kommunerna jobbar ju i motvind, alltså de som står för bevarande delen på kommunerna, stadsantikvarier och så vidare. Det är ju ofta, liksom, vi kan ta exemplet här utanför murarna här, så finns det ju väldigt fina villaområden. Och de har ju ingen, alltså deras detaljplan är ju den stadsplan som gjordes någon gång i mitten av förra seklet. Och kommunerna ser inte att de har resurser att ta fram nya detaljplaner som ska styra bevarande. Det innebär att det är väldigt mycket upp till fastighetsägarna hur de förändrar sina byggnader. Det är väldigt få, jag tror ni inte vet hur mycket det är som går att göra utan att ens behöva bygglov. I den här typen av fortfarande väldigt värdefull bebyggelse. Så det är, alltså i teorin så är PBL ett väldigt bra verktyg, men i praktiken är det någonting som gör att den inte fungerar för de här frågorna. Katarina, jag funderar på också det här med hållbarhet som ju är någonting som diskuteras mycket. Nu är det inte lika mycket buzzword som förra året eller för 2 år sedan, men det är fortfarande så. Och är man intresserad av en hållbarhetsinriktning på politiken och ekonomin, så är ju att bevara det som redan finns är ju oftast det som är allra mest hållbart. Och i ett CO2-perspektiv så är det ju en bevarad, icke-riven byggnad i allmänhet det allra bästa sättet att få en låg CO2-emission. Hur ska man angripa det där? Samtidigt så kan man säga att det parti du företräder hamnar ganska ofta på liksom nybyggnadssidan, känns det som. Jag tycker vi har ju politiker på båda sidor, skulle jag säga, i mitt parti. Men just det här att faktiskt inte bygga nytt hela tiden är ju en grej som är ganska viktig för oss. Och jag tycker också i en del stadsutvecklingsområden som vi ser att det finns gamla värdefulla byggnader. Vi har ju till exempel Slakthusområdet nu i Stockholm som står för en gigantisk utbyggnad med bostäder bland annat. Men där tittar vi på faktiskt försöka bevara mycket av de här gamla slakthushusen till exempel, och faktiskt försöka då jobba med dem och göra dem mer energieffektiva. Och det handlar ju både om egentligen att man ska få en härligare bebyggelse med liksom inslag av den gamla kulturmiljön, men också att man faktiskt sparar på resurser genom att inte riva och bygga någonting helt nytt. Sen tycker jag då, när man väl river, att vi är alldeles för dåliga också på att återvinna byggmaterial till exempel. Byggsektorn är ju en av våra absolut största energitjuvar, så att det är just själva byggprocessen släpper ut lika mycket koldioxid som våra vägtrafik egentligen i Stockholm. Så att jag tror man ska fundera väldigt, väldigt, väldigt mycket över liksom själva byggprocesserna. Men det är ju också så att i Stockholm så behöver vi fler bostäder och vi har ett stort tryck. Men där måste man ju kanske stadsplanera på ett annat sätt. Om vi lyfter de här faktorerna liksom med, jag menar, vi har ju mark som kan bebyggas, men det är inte enkelt att vara politiker och bygga, för att folk vill gärna ha förändring fast någon annanstans. Och så är det faktiskt inte bara i Stockholm utan i Sverige och också i andra länder. Att man vill se att det händer någonting, men man har väldigt svårt att se förändringen nära sig. Och det är väldigt få som vill ha ett nytt hus utanför sitt eget hus. Not in my backyard.
Men på något sätt så är det ju märkligt här, för att man kan ha en sån här panel och man kan ha ett rum folk med seminariedeltagare som lyssnar på det här och tycker att ja, men det här är viktiga frågor. Och sen när man ser det som händer där ute så går det på något sätt åt fel håll. Visserligen är det många som är intresserade av byggnadsvård. Byggnadsvårdsföreningen och många av er här tycker det är kul. Men som Lars Anders pekar på, det är ju liksom något annat som byggs. Vad är det som gör att det är något annat som byggs? Du har varit inne på en del aspekter, men kan man se något mer? Vilka mekanismer är det som gör att vi får det byggande vi får? Vad är det? Arkitekterna, byggföretagen, finansieringen, regleringen. Vad är det som är det viktigaste? Att maktbalansen är till förmån för de som kan göra kortsiktiga vinster på att riva och bygga nytt i de här områdena. För att det helt enkelt saknas andra platser för dem att bygga. Och det är helt enkelt mycket lönsammare att sälja sin villa och till någon som vill riva den och bygga nytt än att behålla den eller flytta den någon annanstans till liknande. Nu börjar Stefan se orolig ut. Ja, nej, och jag vill bara fylla på det. Och där är ju kommunen en nyckelspelare. Precis som du var inne på, liksom, att hur använder man sin mark på lite längre sikt? Men säljer du en liten plätt attraktiv mark till högstbjudande, så är den som betalat högsta pris också. Då vill ju de också ha ut maximal avkastning på den markplätten. Och då bygger man ju maximalt antal bostäder som man säljer. Då har man inte någon form av estetiskt värde eller tankar om liksom en helhet eller någonting för ögonen. Det är bara avkastningen. Och så länge man har den ryckvisa försäljningen så kommer man att få den här utvecklingen. Det är tyvärr så. Då skulle behöva någon form av strategiskt beslut där man avfattar att nu ska vi bygga villastad, villabebyggelse eller någonting. Och då kan vi inte sälja till högstbjudande, då får det bli någonting annat. När man kanske säljer i smådelar som mindre företag kan vara med och konkurrera också. Bygga någonting annat, bygga billigare. Blanda befolkningen, blanda inkomstgrupper också. Jag tror att kortsiktighet i stadsplaneringen är ju ett nyckelord här. När Lindhagen hade gjort stadsplanen för Stockholm, då ansåg han ju att nu var Stockholm färdigplanerat. För att han kunde inte ens föreställa sig att staden skulle växa utanför den här planen. Och det är ju samma sak med rutnätsplanen på Manhattan en gång i världen. Att man gjorde en som var otroligt mycket större än vad som man trodde skulle byggas inom överskådlig tid. Och det skapar ju också helt andra förutsättningar. Det skapar den här dynamiken att då marknaden kan reglera de här sakerna av sig själv. Men som det är nu, där politiken så att säga följer efter marknaden och man gör nya små stadsplaner steg för steg efter att behovet uppstår, då blir den här maktbalansen förskjuten. Så om man skulle göra en gigantisk stadsplan med byggbar mark där det var liksom villaområden som skulle räcka till för en expansion av Stockholm i 100 år till, ja, men då skulle det kanske bli en fungerande marknad också. Den stora planen, Gustav. Jag känner att när man pratar bevarande och klimat så, och där det finns väldigt höga politiska ambitioner, så är det ju befintliga bebyggelsen som är det viktiga, inte vad vi bygger nytt. Det finns ingen möjlighet att vi genom att göra energieffektiva nya hus ska kunna nå upp till några av de här målen. Så att det behövs fokus på befintlig bebyggelse, det behövs styrmedel som fungerar. Och det gör det inte då. Okej, har vi några fler frågor från publiken? Där har vi en fråga. Du får försöka prata i micken här trots att det känns märkligt. Ja, hej. Jag satt och eldade upp mig lite nu då. Marika Bogren, avdelningschef samlingar och kulturmiljö på Gotlands museum. Men jag har glädjen och fasan att prata utifrån en privat position nu istället. Jag är boende på Gotland men också då i Nacka och har också haft en några års arbetsliv i Värmdö kommun. Jag har på nära håll sett hur det här inte riktigt fungerar som det ska. Om vi tar ett exempel som är väldigt komplext och besvärande, så är det Gustavsberg, vad som nu händer där ute. Det finns ju en ambition när man pratar alltid om den här utvecklingen som ska ske. Och när man ser den på närhåll från kultur, med kulturblicken, så blir man förfärad och förfasad över, du pratar om demokrati och marknadsmässighet, där jag då upplever att marknadsmässigheten har ett mycket starkare företräde än de demokratiska processerna, som oftast tar längre tid dessutom.
Och då är det så med just Gustavsberg att där vill man utveckla. Det finns ju också villkorade avtal med tunnelbanor till Nacka och i förlängningen också då Värmdö. Och det påverkar naturligtvis vad som händer i de här kommunerna som nu framstår som två ganska såriga ärrade hål av byggarbetsplats. Ta sig från Skogalund där jag bor i Nacka till Sickla kan ta längre tid än att ta åka till Uppsala. Om du förstår vad jag menar. Alltså att det är väldigt problematiskt tycker jag med vad det också händer i infrastrukturen och logistiken. Men just Gustavsberg. Jag hade glädjen att jobba med Gustavsbergs porslinsmuseum som nu är i Nationalmuseums regi. Och där har man förkrympt då och rivit de här gamla porslinsfabrikens byggnader. Steg för steg för steg river man dem och monterar ner dem. Det har pågått en mångårig process kring bevarandefrågan och kulturmiljöfrågan. Men där är man tyvärr alltså jävligt tondöv. Jag förstår inte, som ändå har varit i rent mitt i den här processen och också haft uppdrag i det här. Hur svårt det kan vara att nå fram till politikerna att med så enkla värden som inte är så komplicerade att förstå så att säga kulturmiljömässigt. Vad är det som händer? Var blir problemen? Var uppstår missförstånden? Och varför blir inte Gustavsberg en bevarande långsiktig kulturmiljö? Nu har vi kommentar. Ska du börja? Du är politiker, du kan svara på. Jag kan väl bara få börja. Jag är ju inte statsmyndighetspolitiker och jag sitter inte heller och styr över Gustavsberg eftersom det ligger då i Nacka väl och jag styr bara i Stockholms stad. Men jag ser ju liknande problematik även i Stockholm och det är ju någonting som vi försöker hålla emot i alla fall från mitt parti. Att just såna här byggnader och liksom att det ska få liksom finnas kvar och visa på historien i staden eller där man bor. Att det är viktigt att ha kvar sådana ställen. Sen vet jag inte just när det gäller tunnelbanutbyggnaden så har det ju precis som du säger villkorats med att för att få tunnelbana och för att staten ska gå in och finansiera så måste man också garantera att man bygger ett visst antal bostäder så att man liksom ska ha en försörjning av personer som åker med den här tunnelbanan också. Så att jag vet inte hur man har resonerat i Nacka, men att det är ju en av de pusselbitarna som gör också att man i Stockholmsregionen bygger väldigt mycket eller har höga byggambitioner för att man också ska, man behöver bygga ut kollektivtrafik och så är det. Men jag kan inte svara på just porslinsfabriken, men jag tycker att just sådana områden är ju viktiga att ha kvar. För det hade ju samma i några stationsområden till exempel, att man rev en klockstapel som skulle kunna ha varit ett väldigt värdefullt inslag i det området. Så att det finns sådana problem. Lars Anders, du är en Nackabo, nu kommer något. Ja, det här är ju visserligen Värmdö, men jag skulle inte alls säga att det är marknadsperspektivet som dominerar över det demokratiska. Jag skulle säga att det här är ett typexempel på det jag beskrev, där varken demokratin eller marknadsekonomin fungerar. För att gynna ett fåtal stora aktörer på byggmarknaden är ju inte en fungerande marknad. Det är ju något slags korruption eller crony capitalism eller vad man ska kalla det. För det är ju så att på en fungerande marknad så möts efterfrågan och utbudet. Men så ser det inte ut här, utan utbudet nu behöver inte alls anpassa sig till vad människor efterfrågar. Eftersom politiken har skapat ett underskott och därför skapat förutsättningar för de få aktörer som har tillräckligt starka ekonomiska muskler för att gå in och bjuda på de här budgivningarna om mark och bygga. Dessutom så har vi ju en slags sjuka också bland politiker i Sverige på alla områden, nämligen att vilja ha stora aktörer som motpart i alla sammanhang. Det är jobbigt med en massa små enskilda byggherrar. Det är det vi ser på andra politikområden också. Man vill gärna ha en förening som företräder en hel etnisk grupp till exempel. Ja, men att man tänker sig så här att ja, men det är så jobbigt, det finns massor med personer där ute som har olika uppfattningar. Då är det bra om vi har en förening som vi kan prata med istället. Och här finns ju då de här, vad är det, fem stora byggbolagen. Det är ju mycket lättare för en kommun att ha att göra med en sån stor aktör som är van vid att sköta de här sakerna än att hålla på och försöka lösa det med små plotter, små företag. Nu är det en tidigare politiker som vill säga någonting här. Olle. Jag har just i och för sig varit engagerad i Gustavsberg därför att en av fastigheterna där, gamla industrifastigheterna, är ju ett ställe där det finns ateljéer för konstnärer och konsthantverkare. Också denna ville man slänga ut dem. Och det innebar att det var alltså det kanske största
huset för konsthantverkare och konstnärer i Stockholm skulle tömmas. Och det vore en nackdel för området. Men det jag egentligen tänkte göra var att kommentera vad Lars-Anders tidigare sa om New York och Central Park. För där är det så att i New York hade man förut principen om att bevara skyline. Man skulle inte få slå ut Empire State Building och liknande. Under Bloomberg så ändrade man det här, gjorde om stadsplanerna så att det finns stora områden där det inte längre finns några restriktioner. Och detta har lett till att man dels nu byggt det här som heter Hudson Yard, en jättestor ny stadsdel, men som skymmer hela New York från det hållet eftersom det är så höga byggnader. Och överhuvudtaget har samtliga kyrkor, det är ju lite grann samma sak i Stockholm, och även Empire State Building och liknande skyms nu av många höga byggnader. Och just när det finns ju ett nätverk i Stockholm som heter Stockholm Skyline som jag tycker man kan vara med i. Men just när det gäller Central Park så är det ju så att där har man på Central Park South byggt på nästan alla hus. Och ett kvarter bort på 57 gatan har man byggt en rad hus med typ uppåt 100 våningar. Och de översta det här är bostadshus och de översta lägenheterna där kostar över 100 miljoner dollar, alltså över en miljard svenska kronor. En del kostar till och med en miljard dollar var den som såldes för inte så länge sedan. Så att här kan man se vad det innebär att man släpper fram hur det förändrar en hel stads utseende. Jag tror gärna ändå kapitalismen med förnuft. Jag tror inte att det förtog mitt argument om att attraktiviteten skulle försvinna om man förtätade Central Park. Precis, dessutom försvinner det så att säga allmän attraktiviteten på New York minskar lite grann. Känslan av vad det var. I Washington där får man inte bygga högre än kongressen. Den ska alltid synas överallt. Det är synd att vi har så lågt riksdagshus. Hörrni, tack ska ni ha. Vi ska nu snabbt switcha på scenen till nästa fortsatta diskussion. Tack Lars-Anders, tack Katarina, Stefan och Gustav. En applåd.